Varför har jag köpt Canva Pro när jag brukar tala så väl om gratisversionen av Canva? Och borde du betala för Canva Pro? Det är vad vi ska prata om i den här videon. Låt oss börja med orsaken till att jag valde att köpa Pro. Det är egentligen bara en funktion som jag var ute efter. Och det är funktionen att kunna skapa mallar och dela dem med andra. Så man kan samarbeta i projekt eller man kan bara skapa mallar som andra kan kopiera och återanvända, justera, göra vad de vill med. Orsaken till att jag tyckte att det här var en bra idé och värt investeringen är att jag har flera kunder som inte har några verktyg egentligen för bildredigering, videoredigering och så vidare. Och som jag har fått att använda gratisversionen av Canva för att kunna skapa element och grejer till deras utbildningar. Så att även om jag är anlitad för att bygga deras utbildningar idag så skapar det här möjligheten då att jag kan bygga dem och jag kan dela det med dem som en mall. Och sen i framtiden så behöver de då inte anlita mig om de har bytt namn på en grej eller liknande. Utan de här visuella elementen som vi har i deras kurser, de bygger jag i Canva så att de kan redigera dem i framtiden. Men jag behöver då inte logga in på 14 olika Canva-konton för att jag har 14 olika kunder. Utan jag jobbar från mitt Canva-konto och så delar jag med dem. Och jag tycker att det här är väldigt smidigt och det var därför jag valde att betala. Men naturligtvis så kommer ju Canva Pro med lite andra skojiga funktioner. Det som kanske skulle vara mest värdefullt för dig som inte har något annat program är kombinationen av funktionen ta bort bakgrund och exportera utan bakgrund. Det gör att du kan få upp dina loggor och så vidare utan att det liksom är en ruta runt eller en vit bakgrund, utan du kan lägga den på vad som helst och det kommer se jättesnyggt ut. Andra visuella element också. Så har du inget annat program för det så skulle jag kanske säga att det är väldigt värdefullt. En funktion som jag älskar, även om jag inte köpte av den anledningen, är möjligheten att byta storlek på saker. Så att i Canva Pro så kan man gå in och så kan man antingen bara byta storlek direkt på dokumentet. Eller så kan man skapa en kopia av dokumentet i en annan storlek på liksom ett klick. Och sen då om du vill dela, säg någonting, en nyhet, någonting kul som har hänt i sig Instagram stories, på Facebook och LinkedIn. Ja, men då kan du skapa alla formaten du behöver av samma dokument. Väldigt enkelt, bara dra och flytta lite så att de blir snygga allihopa och sen dela dem. Det du också kommer kunna göra är att du kan dela dem direkt från Canva. Det har du ju alltid kunnat, men med Pro så kan du schemalägga det. Vilket är ganska härligt. Jag vet inte om någon av er använder till exempel Postify eller Buffer för att dela saker. Jag delar ganska mycket saker via Buffer, men där har jag ett gratiskonto. Så jag har bara 3 konton jag kan dela till. Det finns totalt 7 konton som du kan koppla din Canva till. Och har du då Pro så kan du koppla till alla 7. Så beroende på vad det är du delar och om du redan betalar för sig Buffer. Kanske att om du valde Canva Pro du skulle kunna sluta betala för Buffer och bara dela via Canva. Det beror på vad du delar för någonting. För mig funkar det inte riktigt eftersom jag inte kan dela mina YouTube-videos direkt utan då kan jag bara dela länken. Men kanske räcker. Det beror på vad du ska dela. Och låt oss inte missa den största grejen, vilket är att det finns inga begränsningar längre, eller hur? Du kommer åt alla mallar, alla element, alla filmer, alla ljudfiler, alla effekter, alla animationer. Allting är plötsligt tillgängligt för dig. De extra animationerna var jag väldigt suktad av innan jag köpte Pro, men så mycket nytta har jag faktiskt inte av dem. De var inte så kul som man kan tro. Trots att jag kan använda alla element de har, alla små bilder och illustrationer och grejer, så har jag fortfarande ett behov av både Flat Icon och FreePic som jag betalar för. Och orsaken till det är helt enkelt
att jag jobbar med så kundspecifika, branschspecifika grejer att det inte alltid finns ett visuellt element som passar. Så Pro-versionen av Canva gör tyvärr inte att jag kan sluta prenumerera på FreePic och FlatIcon. Jag har också mer lagringsutrymme, men jag har inte riktigt märkt av det ännu. Så borde du uppgradera till Canva Pro? Låt mig börja med att säga att om du jobbar i en skola som lärare, eller elev tror jag, och om du jobbar inom en non-profit, så har du möjlighet att få ett Pro-konto gratis. Så om du inte redan har gjort det så förstår jag inte vad du håller på med. Gå nu omedelbart till Canvas hemsida och ansök om att få ditt gratis Pro-konto. För oss andra så är väl frågan om kostnad lite beroende på vad du har för behov. Så Canva Pro kostar $120 per år, eller ja, $119,99 per år. Vilket är då ungefär $10 i månaden. Alltså under 100 om vi utgår från vad dollarn står i dag när vi spelar in den här filmen. Så det är inte jättedyrt. Så det är inte så att om du väljer att köpa Canva Pro så har du liksom blivit av med en gigantisk summa pengar. Men det stör mig lite att man betalar hela året på en gång. Så jag kan inte köpa 3 månader Canva Pro, jag kan bara köpa ett år. Men okej då. Det som fick mig att inte vilja köpa Canva Pro är 2 saker. Dels att gratisversionen av Canva är så bra att du kan ändå göra det mesta där. Det andra är ju att jag redan har så mycket andra program. Jag har hela Adobe Creative Cloud som jag betalar väldigt mycket pengar för redan. Och som Canva inte kan ersätta för mig. Så att hade jag bara använt Photoshop och allt jag gör i Photoshop kan jag göra i Canva. Ja, nej, men då hade jag ju kunnat switcha och det hade gett mig en lägre kostnad. Men eftersom jag behöver mina filmredigeringsprogram och mina illustreringsprogram och mina animeringsprogram och så vidare, så är det inte ett alternativ att plocka bort det till förmån för Canva. Och därmed så är det ju en extra kostnad att skaffa Canva. Jag kan inte heller sluta ha FreePic eller FlatIcon för att jag har skaffat Canva. För att alla element jag behöver finns inte i Canva. För att jag har så specifika behov kopplat till mina kunder. Och vad som gäller för dig det vet jag inte. Men om du idag betalar för sig FlatIcon eller FreePic eller båda. Och du överväger att gå till Canva Pro istället. Så för många, alltså du kan ju scrolla igenom och söka lite på det du brukar använda och se vad som finns i Canvas Pro-version. Och sen lägger de ju till hela tiden. Men kolla igenom det och fundera på om det kanske skulle räcka. För i så fall så finns det ju definitivt mer eller mindre pengar att spara. Det går i alla fall totalt sett, om du tänker på alla funktioner du får plus att du slipper prenumerationerna, då blir det billigare. Du kan också göra enklare filmer i Canva, det har vi varit inne på. Och med det här Pro-verktyget så får vi fler filmsnuttar, fler ljud och grejer som vi kan använda. Så ur det perspektivet så kanske du klarar dig på det bättre. Jag betalar ju redan för Powtoon. Jag har köpt Create Studio, jag har köpt Toonly, jag har köpt Doodly och jag vet inte vad annat. Så för mig så är videoverktyget här användbart. Det händer att jag gör saker till mina kunder i det. Men det är inte det primära verktyget jag använder. Jag har ett mer avancerat behov. Så för mig hade jag inte betalat för Canva Pro om det inte var för möjligheten då att mina kunder kunde skapa ett gratis Canva-konto och att jag kan dela mallar med dem och att de i framtiden kommer kunna redigera det jag skapar åt dem väldigt enkelt på det här sättet. Men vad du ska göra, det vet jag inte. Du kan ju testa Canva Pro gratis i 30 dagar utan att det faktiskt kostar någonting. Så är du lite sugen men osäker på hur stor nytta du skulle ha av det, så har du 30 dagar på dig att utforska det. Vad tycker du?
Ska du köpa Canva Pro? Är det värt pengarna? Tycker du det känns dyrt? Billigt? Meningsfullt? Inte så meningsfullt? Berätta vad du tycker i kommentarerna. Jag släpper en ny video varje torsdag och på min blogg pedagogiskaverktygslådan.se så släpper jag ett blogginlägg varje tisdag. Alltid fullt av tips och tricks för att du ska bli bättre på att hålla utbildning, skapa utbildningsmaterial, bygga kurser, både för digitalt klassrum och blandat. Jag hoppas att du väljer att följa min blogg och att du väljer att prenumerera på den här kanalen om du inte redan gör det. Och tyckte du det här var bra, intressant, vettigt eller meningsfullt så vet du vad du ska göra med de där tummarna. Tills vi ses nästa gång så hoppas jag att du skapar massor av otroliga kreativa skapelser oavsett vilket program du använder. Ha det så bra, hej!